Jag står här med David Nachman och jag undrar, varför ska man läsa e-commerce logistiker? Ja, men e-commerce logistiker, eller framförallt e-handelslogistik, är ju den delen som utvecklas egentligen mest inom e-handeln just nu och kommer att göra de närmaste åren utifrån branschen själv. Så jag har tagit fram en utbildning som är en specialistroll inom logistik med och nischning mot e-handel och digital handel. Och det innebär framförallt tre olika saker. Den ena är ju hur vi skapar en kundcentrerad logistik. Hur får vi logistiken och hela varan och produkten och beställningen från order till slutleverans att följa kundens krav och önskemål. Den andra delen handlar ju om att ur företagets perspektiv skapa en lönsam och hållbar resa utifrån logistikperspektivet. Och den tredje delen handlar ju mycket om hur det förändrade mönstren, att vi kanske idag beställer i e-handel men hämtar i butik. Att vi går till en butik och beställer men får det hemlevererat. Och det innebär ju helt nya utmaningar för både retailbranschen men även e-handelsbranschen när plötsligt en butik blir ett lager och en logistikhub men även en returmöjlighet till exempelvis. Så därför har vi tagit det fram i e-utbildningen i e-commerce logistiker. Super, stort tack för det.